Sörbyskogen, en unik skog i Örebro. Här växer och trivs många rödlistade arter. Förutom det rika växt- och djurlivet i skogen så är det också ett värdefullt rekreationsområde. Och det ligger inte långt ifrån själva stan. Eftersom Sörbyskogen är så viktig både för djurlivet och växtlivet och även för människorna vill vi i Sverigedemokraterna göra Sörbyskogen till ett naturreservat. Självklart ska vi bevara våran fina Sörbyskog. Dela videon om du håller med.